Konstnären Björn Nordström från Karlstad är 37 år och målar i akryl. Och hans motiv består av människor i olika situationer. Han är tillbaka nu på Galleri Mats Bergman i Karlstad där han ställde ut för cirka 1,5 år sedan. Kul att vara tillbaka. Vad har du med dig den här gången? Jag har med mig nya tavlor. En gammal, men annars är ju resten nytt. Så att... Och dina motiv är i främst människor? Ja, enbart skulle jag säga. Ja. Hur, ta oss igenom din process när du finner på ett motiv. Ja, processen är att jag målar enbart människor är ju till att börja med att skulle jag måla landskap eller något så känns det mer som en bakgrundsbild, att det saknas någonting. Så. Sen själva processen är väl mer att jag är ute och fotar. Och sen går hem, går igenom fotorna och går igenom vad kan bli något intressant att måla. Och ibland blir det något jättebra, ibland blir det mindre bra, så får man fortsätta leta. Mm. Är det kompisar till dig som är motiv eller? Inte så mycket nu. Det var mer i början. Nu är det mer att jag letar, sätter ut någon annons eller frågar någon om de vill vara med. Mm. Och det är akryl. Ja, precis. Hur kommer det sig att du jobbar med akryl? Jag vet inte. Jag började måla med akryl och tyckte det var trevligt att måla med. Funderade på om man skulle byta till olja som de flesta andra, men jag var vant mig vid att det torkar direkt och vant mig att måla så. Det känns som jag måste tänka om helt om man ska börja med olja. Sen är det väl lite kul att göra något eget. För jag tycker de flesta som målar realistiskt brukar måla med olja. I alla fall de jag har sett. Så då är det kul att köra sin egen väg. Och när du ställer ut, vad säger publiken? Vad tycker de om dina verk? Ja, de tycker väl om det. Jag är ju bara här på vernissagen mest. Men det är alltså, många är ju väldigt fascinerade över att jag målar så detaljerikt först och främst. Att det ser ut som foton, säger de. Men det är ju många som fastnar för själva motiven också och kan stå. Det bästa är nästan tycker jag när man ser någon som står och är inne i tavlan. Att de står och funderar och står och tittar i flera minuter och märker inte av omgivningen. Det tycker jag väl jag är det bästa betyget. Och nästan alla motiv, de tittar ju inte in i liksom mot betraktaren. Det är meningen så, du har valt det så. Jag har gjort det någon gång att de tittar fram, men jag tror det kanske är... Så det är väl så med konst. Dels är det väl dels eftersom jag utgår från foton och vill ändå inte att det ska vara ett foto. Och då känns det att titta in i kameran och le, säger man så här. Ja, just det. Sen är det väl alltid att det är något personligt i tavlarna också. Jag är också sån, jag pratar med folk, jag brukar titta bort så här och undvika ögonkontakt. Så jag tror det kan vara lite av det också. Betraktaren får läsa in vad motivet tänker på kanske. Ja, precis. Det blir lite mindre personligt också om de inte tittar rakt fram. Och vernissage imorgon här, fredag 19. Hur ska det bli? Det ska bli kul. För sist jag ställde ut så var det ju corona. 8 personer åt gången. Så då var det ju dels inte så många här samtidigt. Sen var det ju väldigt många som säkert valde att inte komma. Jag vet flera jag kände som inte kom hit på vernissage, för de ville inte ta plats. Och de som kom var här och vände, för det stod folk i kö. Så jag förväntade mig att det kommer mycket mer folk. Så det ska bli kul. Och allt är nytt, eller finns det någon gammal? Ja, det är en gammal jag tog med. Funderade, ska jag med den eller inte? Men jag tänkte, som vi sa, corona, det var inte alla kanske som var här och såg den. Och den är stor och tar plats, så jag tänker att det kan vara kul att ha med den ändå. Resten är nytt.